Wow, hej, säg mig Frej, hur är det med dig? Veckans dag nummer 5 bjuder på regn denna dag. Säg mig Frej, hur är det med dig? Säg mig Frej, vad är det som får dig att gråta denna dag? Nummer 5, veckans dag, nummer 5. Säg mig Frej, hur är det med dig? Hej på dig, Frej, Frej, Frej. Säg mig Frej, hur är det med dig? Denna dag, din dag, som heter efter dig, Frej.